Synd om man inte kan stanna. Jag har stannat och fotat den här familjen. Så nära har jag aldrig varit någon, tror jag. Det finns aldrig såna här fickor på de här. Men om vi ställer oss på ytterkanten och backar in så har vi ju våran uteplats där det är fritt liksom. Alltså, det är inga dåliga omen att stå där ute. Nej, det är det inte. Jag har haft bara bra erfarenheter av det här. Ja, men bägge våra sällskap har ju gått bort. Ja, men det beror inte på att vi stod här, det kan jag lova dig. Jävlar vad mysigt. Ja, Vadå? De här var extra röda tycker jag. kanske mycket räkor där då. Ja. Det var också väldigt nära. Han ser ut som en plastflamingo nästan. Där. Ska vi låtsas som var nära de var? Ska vi låtsas som vi har fått motorstopp? Nej. Nästa kommer en sån här skylt igen där vi inte får åka, tror jag. Varför skulle vi inte få åka här? Kolla flamingosarna där. Det är perfekt när solen lyser på som är. De blir extra röda då. Nu blir de extra rosa. Nej, det kan inte stanna här heller. Nej, bara kolla. Jo, här kan vi... Nej. Det är någonting som är översvämmat, stod det. En camping här inne. Var det? Nej, det tror jag inte. Man kommer till sanddynerna. Kommer vi till en bro. Ja, det är lite synd att man inte bara kunde kört in på en ficka Nu är det och så rött här. fotat lite. Här är en stoppsignal helt plötsligt. Jaha, det är en sån här Kanske smal ändrar sig. bro. Ja. Är det här 3,5 ton kanske? Det kanske ändrar sig när vi kommer fram. Nej, det är från ena hållet och andra hållet. Nu, vart det grönt. Ja, den läser nog av. 6% nedförsbacke. Oj, vad häftigt. En jävla speciell färg på vattnet. Det sitter det såna här skarvar. Här går de ut folk. Det är höjdhopparställningar överallt. Akta för kvistarna, står det. Eller grenarna. Älskling. Vad trångt det var här. Det är bara för att man inte får köra med 3,5 ton mer. Det var fint. Fast en vanlig 3,5 tons husbil hade ju tagit lika mycket plats som oss. Så. Här är en camping för fan. Då måste man kunna köra in här. Så, nu börjar vi närma oss Palavas Les Flots. Och den ställplatsen, det är ju en stor ställplats med 140 platser tror jag. Och faktum är att trots att det är på vintern nu så brukar det vara, inte fullbelagt kanske, men säkert 70-80% beläggning. Och så får man parkera på utsidan och så får man gå in i ett kontor där det sitter några fruntimmer och så får man Be om nåd. be om nåd och tala om hur många dagar man ska stå och bla bla bla. Det är lite löjligt jobbigt det tycker jag. Nej men det går fint. De har... Här har du. Ja, titta vad flamingos det är. De står på torkan. De har alla faciliteter. Det är som en camping faktiskt. Det är väl en ställplats men de har faciliteter som en camping. Med duschar och toaletter och ström och hela skiten. Ska vi ta ett par nätter i alla fall? Ja, jag tycker det. Det är inget kul att bara komma dit idag när klockan är... Nej. 2 eller 1 och så måste man liksom ut idag om man vill göra någonting. Nej, det är ju en trevlig... Det är ju trevligt stad då. Ja, det är det. Med kanalen och restaurangerna.
Och härifrån kan vi åka till Grau de Roy. Ja, det är klart. Det gör vi. Nu får vi boka i förväg för där var det varit fullt i flera dagar. Så. Ja, då kanske vi ska kolla det då. Ja. Kolla på appen först. Här är ställplatsen rakt framför oss. Ser ni ställplatsen nu? Fast man måste in i stan och så vända i rondellen här. Ja, här har varit översvämningar. Här ser ni alla bilar. Det är mycket bilar. Där är det en glipa i frontlinjen där ser jag. Den är något annat. Titta den där platsen där längst ut som jag har stått på varje gång är ledig. Ja, det var där Den vi tar stod vi. också. Jag och Siv. Ja, den tar vi tycker jag. Ska vi ta det? Ja. Det är nostalgi. Vi ser om vi hittar det här nu. Men jag tror... Kör ska du. Rondellen vid D986. Ja, man måste runt husen här på något jävla Ja, vänster. man ska in emellan husen här borta. Om 150 meter i rondellen tar du andra avfarten in på... Du ska runt i rondellen till vänster. Är det högt tillräckligt här? Ja, det är det. Det var en Morelo en gång som fick backa här. Nej, vi stod här en gång. Ja, jag stod så förut inne här, men... Stanna här, ställ dig inte vid grinden. Destinationen. Ska du ha passerna? Lika bra. Annars får jag gå tillbaka och hämta passen. Precis som jag sa, jag vet inte varför, men jag kommer ihåg det. Jag sa ju det när vi var på väg in. De här kärringarna här, de är så jävla griniga och speciella. Please, le parking car! Här, sa hon. Jag får inte stå här. Det kostade 42 euro för 2 nätter. Det var skillnad mot för 24 för 3 här de här nätterna. Jag ska väl backa in va? Det finns ju 2 platser. Ta inte den längst ut då. Nej, jag tar inte den längst. Ta den näst längst ut. Du, hon bara tar sikte och så rätt på. Vi kommer fram till Palava, så äter lite lunch och nu ska vi ha kaffe och lite choklad och då börjar det regna såklart. Fin solning va? Måste man säga. Såg du inte att svanarna kom med full fart när du kom här? Skynda sig bara för att de skulle tro att du skulle ge dem något. Ja, det är väl någon annan som ger dem något. Solsken idag, det är fredag och vi är på ett ställe där det finns dusch och toaletter och hela skiten. Så det är givet att vi går bort dit och gör våra bestyr och duschar och rakar oss och fixar till. Så får vi se hur det ser ut sen. Så, nyduschad och rakad och till och med fixat till håret lite. Jag fick kommentarer för ett tag sedan. De kallar mig för Mohawk. Och de tyckte jag såg ut som en indian vad jag förstår dem. Så att jag har fixat till den också så att den är borta här. Jag vill inte se ut som en indian. Men det känns skönt. Så att det var väl bara ett litet problem. Det var ju att när jag hade duschat färdigt och så. Det är ju så jädra skönt man står i en varm dusch. Sen när man kommer ur duschen så blir det lite småkyligt brukar det bli. Och då insåg jag att jag hade ingen handduk. Det går ju ändå. Jag fick ta min gamla t-shirt och torka av mig. Men det är inte hela världen. Det gjorde det. Stora lappar på alla. Ja. På grund av vädret eller vad det var så har dörrarna svällt. Gick inte att dra igen dem igen så det stod öppet 20 cm. Åh fan. Helt runda dörrar. Nej, det var ju en sån här plastgrej. Man drog över och låste toadörren. Det gick bra. Ja, jag fick ju ha den öppen. Ja, vi har tagit en liten promenad och vi diskuterar lite toaletterna, hur de var och så. Och på damerna gick det inte att låsa dörrarna för det hade svällt så jäkligt här inne. Vi ska gå ner till fiskhamnen där alla restauranger och det ligger. Och så ska vi se om vi hittar en affär också. Så det är dagens uppdrag kan man väl säga. Det är solsken och så blåser det kuling. Så man får vara glad för solen idag.
Men vinden verkar vara ihållande om man säger så. Det har blåst många dagar. Nu är det fredag idag. Imorgon lördag står det på prognosen att det ska bli lugnt. Och det är väldigt skönt när det har blåst länge. Och så är plötsligt så på morgonen när man vaknar så är det helt lugnt alltså. Så det hoppas vi på. Alltså. Jävlar vad mysigt. Ja, Och då? smak på det. De gör väl de här inne, tror du inte det? Salladen, Ja. men jag menar det. Ja, och så är det bakom väggen här. Det var väldigt smart av det. Det är inte ofta det är så jäkla Grillerar smart. ibland. Ja, Du blir förvånad, va? Du fiskar det. de här bestickorna var inte roliga. Mm. Ja, vad det är. Vad heter det här, sa du? Ja, petition. Nu har vi fått en god lunch i form av sallad. Och så gick vi in på ett riktigt typiskt franskt bageri. Och drack kaffe och bakelse. Här ute så finns det en linbana som kan ta en över kanalen här. För att man ska slippa gå hela vägen bort till bron. Och den har aldrig varit öppen. Nej, jag har varit här i alla fall. Jag har bara varit här en gång tidigare. Men Carola har varit ett par gånger och då har den heller inte varit öppen. Ja. Så vi tänkte det blir skoj att se om vi kan åka över med den idag. Har du sett där det är fish and chips där borta? Först ska vi hitta en veterinär för vi ska köpa hundmat. Beachvolleyboll. Det är så fint väder idag så. När solen kommer fram så är det riktigt skönt. Man märker det för det är ganska många serveringar öppna här. Jag tror jag har lite för mycket kläder på mig nu faktiskt. Hotel Le Brasilia ligger där. Här är det flera restauranger öppna och kaféer. Vad är det? Vågar du gå in i den? Kan du stå utanför? Jag går en sväng du. Sitter vi och väntar på att veterinären ska öppna och så har Carola fått panik för hon har inga tandpetare. Alltså förstår ni vilka problem hon försöker få tag på en tråd i trosorna så hon kan göra rent mellan tänderna. Oj vad det blåser. Vad betyder det då? Att det blåser? Liberté, egalitet och fraternitet. Nej. Frihet, jämlikhet och broderskap. Ja okej. Här sitter de gott. Det är så jädra svårt att klä sig när det är sånt här väder. Nu är det alldeles för varmt och när solen går bort och det plötsligt börjar blåsa så blir det kallt. Carola har fortfarande panik för hon vågar inte ta upp något grässtrå eller någonting och göra rent mellan tänderna. Det hade jag gjort direkt. Vad är det?
Vad är det? Vad stora de är, vet du. Ja. Hur gör man det? Det finns sådana här korgar och så finns det vanliga stolar. Älskling, tycker du det är läbbigt? Nej. Jo, jag tror du tycker det är skitläbbigt. Herregud vad långsamt det går. Och ska vi upp eller dit? Ja, vi ska upp för Orkar han backen. med oss då? Han sa ingen viktgränser där. Nej. Jag hoppas att han orkar. Känns lite ryckigt. Men han får fin utsikt här uppifrån. Ser jag nu. Jäkligt fint. Här blåser det. Wow! Det är lite hisnande känsla det är det. Jäklar. Fan, det var högt här. Det är jättehögt. Ja, min keps får jag hålla i hela tiden. Det är enormt många båtar ligger där borta alltså. Otroligt stor hamn. Det var värt 2 euro. Det var roligt tycker jag. Det var väldigt annorlunda om inte annat. Jag har bara sett den här linbanan tidigare men jag har aldrig åkt i den. Vad blåsigt det vart. Jag höll på att glömma av att jag har ju en kamera jag kan filma med. Och vi har lagat mat i våran ugn idag. Carola har gjort en tacosgratäng typ fast på kyckling. Det är nachos med Nachosgratäng kyckling. med kyckling och så har vi god sås och oliver och vad heter det? Goisimojs. Sådana här starka, vad heter det? Jalapenos. Jalapenos och grejer. Ja, kolla vad gott det ser ut. Det är nachos-chips i botten. Nu ska man få isär det. Sen har du kycklingfilé som kostar som en halv förmögenhet. Ja, vi köpte ju dem på sån här liten... Carrefour Market. Ja, en liten Carrefour. Nej, Express heter den. Ja, Carrefour Express. Då blir det dyrt. Nej. Det fanns ju ingen stor affär här än. Oj, oj, oj. Mycket riven ost på. Sås, salsa, forte. Älskling, jag har tomt mitt glas, ja. Ska jag ha mer sallad? Jag har ätit så mycket sallad Du idag. äter sallad. Du kan inte äta det här utan sallad, eller? G'day. Är jag med på bild? Ja, jag är med på bild. Carola berättade att hennes mamma hade gjort fläskpannkaka hemma. Och det är ju så jäkla gott alltså. Så vi pratar om att göra fläskpannkaka någon dag i ugnen. Gillar ni också fläskpannkaka? Jag tycker det är gott, men det var väldigt länge sedan jag åt det. Det har blåst och blåst och blåst. Det är flera dagar nu. Rejält alltså. Kuling. Bilen skakar. Men nu är det lugnt. Det blåser fortfarande lite grann, men det är inga vågor på vattnet. Ingenting sånt. Och solen lyser. Så jäkla fint. Och nu ska vi lämna Palavas flott idag. Och bara åka några kilometer upp här mot Le Grau de Roy. Men halvvägs upp till Le Grau de Roy, när man åker bredvid vattnet, bredvid havet på en tarm där, så finns det en ny ställplats. Jag tänkte vi kör in och kolla vad det är för någonting. Betar av de olika ställplatserna här för framtiden. Och så finns det en Lidl där som vi ska in och handla. Vi har inga bröd och både det ena och det andra. Igår åt vi jättegoda nachos med kyckling. Det var faktiskt skitgott. Det bara får säga så. Ja. Ja. Det är lite konstigt med skit och gott. Ja.
Men det är göteborgskt. Så nu ska jag gå och duscha igen. Här är duschar. Servicehuset är eftersatt så det står härliga till här. Så det är väl något man kan klaga på. Om man ska klaga när man kommer hit så klaga på servicehuset. För det borde de fixa till. Det är jättegammalt där inne. Men det funkar ju fortfarande och det är många duschar och sådär. Så det gäller bara att passa på nu när vi är här. Det är ganska gott att stå i duschen länge. Igår glömde jag ju handduken så det var ju mindre kul. Idag ska jag ta med mig handduken. Så ser planerna ut för förmiddagen. Men ända sedan den dag du får. Gladiator. Vad stod det mera? Ugernum. Ja, det är fransmän. Det var väldigt mycket bilar här. Jävlar vad bilar det var. Det är så kul att stå här. Nej, men vi måste hitta något annat. Stop recording. Och här kommer jag inte ut så jag måste backa innan jag fastnar här. En liten uppdatering. Vi har varit och kollat på den här ställplatsen vi skulle till men den kändes inte okej, så att vi lämnar den och åker till en annan. Men nu har vi varit på Lidl här i vad det nu hette igen. La Grande Motte. Och här är väldigt busy. Det är ju alltså det är båtar. Det är en marin miljö utav bara dess like om man säger så. Så stora lägenhetskomplex. Men vi åker vidare till nästa ställe, får vi se vad det blir någonstans. Det här är en privat ställplats det här. Det var fan med trångt. Du har jättelångt på den här sidan. Sväng inte nu. De har nog gjort ett fartyg kanske. En liten servering där med. Det är till vänster man ska. Man ska nog stanna här ska man checka här, in. Ja, och sen ska du åka där. Här ska du stanna. Ja. En liten bar. Det var lite udda. Ja, det kanske man kan. Nummer 42. Det fanns hemma 42 franska. Jag sa quattro deux, sa jag. Hon fattade ingenting. Du, vad heter det? Bommen var trasig så den får du gå ut och öppna. Om jag fattar det rätt. Hon pratar ju bara franska. Men det är lite trevligt med de här privata. Jag tog utan el. Det är fullt med sol och det kostar 14 och något detta istället för 20. Ja, och så man trycker upp den för hand. Det var nog lätt att trycka upp, såg det ut som. Det är fiskodlingar bredvid här. Så
I de här små sjöarna här så är det tydligen fiskodlingar. Jag ser det rinner det rinner vatten ur slangar där också. Måste väl ha det här- cirkulation på något vis. Ja, precis. Det pumpar ut vatten där. Det ser trevligt ut tycker jag. Nummer 42 ska vi ha. Där är det tagningsplatsen, fyllningsplatsen. Ja, just det. Det var flera stycken platser tyckte jag såg på en bild uppifrån. Så det är inte bara en, det är flera stycken. Den hundvalpen där inne, jag blev helt... den var så söt. Den var pytteliten. Här är det soporna. Nu ska vi veta vad 42 är då. Jag vet inte. Det borde ju stå... nummer. Det var långt bort tror jag. Kör in och akta de här kvistarna där. Ja. Där kan han klippa lite bättre. Oj, vad snygg den husbilen var. Notin. Gud. Vad snygg modell. Såg ny ut. 57 och 58 står det där. 55. 42, det är nog här borta. Där är det. Ser du det? Du har ön. Får backa in, det passar Fin. ju så bra det. För vi soffan mot... Här har de möblerna ute. Ja, just det. Den är stor platsen ser du. Men då får vi ju solen på fel sida då. Du kan backa, Om vi backar in. så backa där så du har 42an på den här sidan. Så har vi allt den där plats framför Ja, oss. det är mellan 42 och 43. Den vita är i mitten typ alltså. Vi kan ta här vid, alldeles bredvid siffran. Det räcker för oss. Jag ser inte hur de andra har ställt sig. Vad är det jag hör här? Den ligger borta. Ja, Alice? Alice? Kom här. Där. Hon vägrar. Det var en rejäl ställplats det här. Privat. Jättemånga platser. Där är nummer 70 ser jag. Så att det är många platser här. Det är över 100 kanske. Här hamnar vi. Ja, här finns ju plats att ställa för sol här. Om man vill ha sol. Fiskodling. Nummer 42. Vilket väder. Det är den varmaste dagen vi har haft det. Det stod 21 grader på termometern alldeles nyss. Fantastiskt, eller hur? Fast nu tror jag ska vi ha en kopp kaffe kanske? Ska jag ta ut stolarna? Ja, vi ska äta nu. Stannar du här? Fattar du? Det är myggor här. Vi börjar runt. Jävla myggor. Går då. Gå. Välkommen. Du fick en isbit i. Vi tar väl ytterkanterna först verkar som. Ganska mycket bilar här. Det var ju en check, vad heter det, tömningsstation. Dock är ju färskvatten och vatten till toaletterna verkar vara på samma stolpe. Ja. Höga Vasstrå. Ja. Man skjuter där i kanten. Ska vi gå till höger ut här? Hundarna får inte bajsa där. Här är fiskdammar här. Jag vet inte vad det är för fisk de odlar här, men vi läste att det är fiskodling. Det var inte alls lika klart i vattnet. Här inne har hon en liten bar. Hon serverar fatöl och grejer. Ja, och där inne är en bar till längre in där. Jag tror ju, du vet, det är ju Glass där ser det ut. på sommaren här är det fullknökat med folk.
Där nere är 2 diskplatser också. Det var ju käckt. Den finaste bilen här är ju den som står rakt fram här. Men det är ju det att det ska till några andra grejer där. Carola köpte ju en lite större hage än den vi hade sist. Den är jäkligt check den här hagen alltså. Man kan göra den precis så stor som man vill. Och det är fickor och allt möjligt i den. Nu ska man ha möblerna på insidan så man vill. Puffiga kakor. Ja, men det känner jag igen. Mm. Ja, jag har ätit liknande kakor. Så när man har handlat öl och så stoppar in det i kylen, då är det någon som säger den där jävla ölen, de får alltid prioritet i kylskåpet. Men det är väl ganska givet, eller? Är det inte det? De hade bara storförpackning på tiramisu idag. Jäkla synd. Väldigt mycket flygplansljud hela tiden. Ja, det är en flygplats här. Oj! Det är rakt i vattenskålen. Nej, det är Just den vägen. Här har du tryckt ihop oss här, så du har ändrat lite. Jag känner inte igen. Du känner inte igen? Nej, jag känner inte igen. Nu börjar det fyllas upp här i Le Grau de Roi, eller ja, jag tror det heter det. Det är i alla fall väldigt nära Le Grau de Roi på den här privata ställplatsen vi är. Och här borta har till och med duken kommit upp på bordet. Och vi har suttit ute nu i ett par timmar också, men det började komma en massa flugor. Vi står närmare en liten bäck som går här bakom, så här är det lite mer flugor och myggor där vi står. Men det var ett jäkla trevligt ställe där faktiskt. Mycket trevlig ställplats. Och så är det ju kanonväder. Ett ställe som man kan rekommendera det här tycker jag faktiskt. Jättetrevligt ställe. Stort. Det var säkert 80 platser här i alla fall. Jag ser nummer 74 ser jag här. Minst 74 platser. Jag tror det är ändå mer faktiskt. Jag undrar om det inte står 85 där borta. Ja. Vad är det man säger? Vankas det? Ja. Det vankas mat. Kyckling med sweet and sour sås. Det är gött det. Och lite ris. Mm. Det är så jävla mycket flugor där ute så det var lite äckligt. Det var lite kul för jag satt och kollade på några som satt. Det var ett gäng som satt utanför sin plåt istället. Helt plötsligt så fick de panik och så började de borsta på varandra så här och höll på som fan och så fort in i plåtisen. En stor hund hade de också. 4 vuxna och en stor hund. Nu får de plats där inne. Steppen fick man lära sig när man gick i skolan vad det var för någonting. Det är där. Kolla där. Taigan och stepper och tundran. Åh, vad duktig du Ja, det är. var Ryssland. Ja, det var Ryssland. 2 ljus, räcker det på bordet? Ja, det är så ljust ute än. Det ser så konstigt det här att vi ska äta middag och det är ljust fortfarande. Ja. Det är precis som det har gått över en natt. Ja. Ja, nog det också. Sluta! För Guds jävla skull.
And into the river we dive. Oh, down to the river we go. För 1:20 kvar. Jo, det ser ut nu. Nu kommer Pellis. Älskling. Ja, fantastiskt. Det kommer en pelikan. Eller nej, vad säger jag? En Flamingo. flamingo när vi sitter här. Som ingenting har hänt, kommer han där. Men man ser inte att den är rosa nu. Nej. Det ser inte rosa ut. Nu stampar han sådär för att också komma upp sånt där från botten. Ja, Trampar jag runt. vad lustigt. Kul. Jädrar vad han stampade. Han mjölkar ju, tänkte jag säga. Han runkar backen. Han är en sumprunkare. Vad lustigt. Men älskling, det kanske är en utböling. Han kanske inte är rosa. Han får inte vara med de andra. Jag kanske inte tycker om honom för han är vit. Han ser vit ut. Aj! Han är ensam, han har ingen kompis. Han är ju smart. Han är helt ensam. Men han har hur mycket mat som helst. Vad gott. Det var gott. Hur länge Men sedan? älskling, det var inte mycket du tog. Jo. Det var länge sedan jag åt sån här sweet chili-sås överhuvudtaget. Om vi ser en Kina-restaurang ska vi gå på den. Nu längtar jag efter sån här riktig Kina-mat. Det var länge sedan nu. Rapportera inte det nu. Han har fått en liten fisk. Så vi ska ta... Merci.